En naturreligion brukar också kallas för en skriftlös religion. Naturreligioner har ingen helig skrift. Så som till exempel kristendomen har Bibeln eller islam har Koranen, så har naturreligioner ingen skrift, alltså blir det en skriftlös religion. Naturreligioner dyrkar naturen. De är oftast rätt så små naturreligioner. De är också oftast oorganiserade. Och eftersom de inte har någon skrift så har de heller inte kunnat spridas. Så som till exempel världsreligionerna har gjort. Naturreligioner bygger ofta på animism. Och animism kommer från ordet ande. Animism betyder ani, betyder ande. Och det betyder att man tror att det finns en ande i varje träd eller i varje vattendrag. Men det finns också fritt svävande andar. Så animismen säger det finns ingen gud över oss och som bestämmer och styr vårt liv. Utan det är andar som finns, både fritt svävande då i träd och vattendrag. Naturen har en själ. I en naturreligion så bygger man heller inga religiösa byggnader. Ni vet, kristendomen har ju kyrkan och judendomen har synagogan. Men naturreligioner bygger inga heliga byggnader. Och döden, så här säger animismen om döden. Att så länge vi kommer ihåg de som har dött så finns dens själ kvar. Därför blir familjen jätteviktig i naturreligionen. Därför att det är familjen som ska se till att inte glömma bort de som har dött. Animism kan man faktiskt se i våra världsreligioner också. I delar av kristendomen och i vissa kristna delar så kan man se animismen, och det kan man också göra i islam, så kan man se animism. Shamanism är en typ av animism, alltså man tror på andar, det finns andar i naturen. För att kunna komma i kontakt med de här andarna så måste man lära sig några olika tekniker. Och de som kan de teknikerna, de kallas för en shaman. I shamanismen så tror man att det är andevärlden som styr den världen som vi lever i. Så den världen som vi lever i, det är egentligen ingen värld på riktigt. Utan den riktiga världen, det är andevärlden. Så vår värld är som en illusion, kan man säga. Inom shamanism är trädet en jätteviktig symbol. För trädet, det är en symbol som sammanlänkar alla världar. Andevärlden och den världen som vi lever i. Och vet du vad? På vikingatiden så trodde man ju att Yggdrasil, det var ju världen.
där jättarna bodde där nere och gudarna uppe i trädkronan. Och det kommer faktiskt från shamanismen. Det här trädet som är så himla viktigt, det vaktas av en orm eller en drake. Och det gjorde ju också Yggdrasil. Vaktades ju av ormen. Mm. Shamanismen är den äldsta religionen. Är den. Och du hittar shamanism i de områden i världen där inte de fem världsreligionerna, någon av dem, styr. Och du hittar faktiskt shamanism på många ställen. Till exempel är ju våra samer, deras religion är ju en shamanistisk religion. En naturreligion. Mm. Så nu vet du lite mer om naturreligioner.